Stark. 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 Ansikte. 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 Lejon. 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 Sitta. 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 Inbjudan. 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 Hoppas. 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 Ung. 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 Törstig. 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 Hög. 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 Punkt. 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 Stark. Stark. Ansikte. Ansikte. Lejon. Lejon. Sitta. Sitta. Inbjudan. Inbjudan. Hoppas. Hoppas. Ung. Ung. Törstig. Törstig. Hög. Hög. Punkt. Punkt. Röd. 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 Gammal. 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 Salt. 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 Fläsk. Fläsk. Fläsk.
Fläsk. Tå. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tryck. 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 Resten. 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 Kniv. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Röd. Röd. Gammal. Gammal. Salt. Salt. Fläsk. Fläsk. Tå. Tå. Tvärs över. Tvärs över. Tryck. Tryck. Resten. Resten. Kniv. Kniv. Använda sig av. Använda sig av. Sova. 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 Grå. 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 Öra. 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 Säga. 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 Rör. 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 Grön. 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 Polis. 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 Rik. Rik.
Rik. Rik. Brorsan. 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 Kort. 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 Sova. Sova. Grå. Grå. Öra. Öra. Säga. Säga. Rör. Rör. Grön. Grön. Polis. Polis. Rik. Rik. Brorsan. Brorsan. Kort. Kort. Vilja. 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 Känna. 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 Lyssna. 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 Middag. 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 Mor. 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 Mat. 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 Valp. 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 Lång. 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 Svart. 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 Beröm. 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 Vilja. Vilja. Känna. Känna. Lyssna.
Lyssna. Middag. Middag. Mor. Mor. Mat. Mat. Valp. Valp. Lång. Lång. Svart. Svart. Beröm. Beröm. Hacka. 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 Potatis. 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 Trevlig. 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 Ut. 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 Ben. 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 Skön. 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 Get. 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 Sjuk. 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 Anlända. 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 Plocka. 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 Hacka. Hacka. Potatis. Potatis. Trevlig. Trevlig. Ut. Ut. Ben. Ben. Skön. Skön. Get. Get. Sjuk. Sjuk. Anlända. Anlända. Plocka. Plocka.
På fot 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 sjuksköterska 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 göra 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 Följ. Uppsättning. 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 Passera. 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 Bakom. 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 Lim. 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 Både. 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 På fot fot sjuksköterska sjuksköterska göra göra Följ. Uppsättning. Uppsättning. Passera. Passera. Bakom. Bakom. Lim. Lim. Både. Både. Leende. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Öga. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp.
Koka upp. So. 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 Döda. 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 Kör. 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 Tallrik. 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 Känsla. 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 Blomma. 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 Leende. Leende. Ha på sig. Ha på sig. Öga. Öga. Koka upp. Koka upp. So. So. Döda. Döda. Kör. Kör. Tallrik. Tallrik. Känsla. Känsla. Blomma. Blomma. Dörr. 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 Bära. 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 Igen. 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 Stänga. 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 Vår. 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 Kall. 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 Börja. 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 Vatten. Vatten.
Vatten. Vatten. Armbåge. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Dörr. Dörr. Bära. Bära. Igen. Igen. Stänga. Stänga. Vår. Vår. Kall. Kall. Börja. Börja. Vatten. Vatten. Armbåge. Armbåge. Kolla på. Kolla på. Stor. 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 Nacke. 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 Kärlek. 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 Färg. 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 Tvätta. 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 Hund. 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 Hatt. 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 Axel. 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 Fröken. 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 Jobb. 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 Stor. Stor. Nacke. Nacke. Kärlek.
Kärlek. Färg. Färg. Tvätta. Tvätta. Hund. Hund. Hatt. Hatt. Axel. Axel. Fröken. Fröken. Jobb. Jobb. Peppar. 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 Dålig. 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 Bra. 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 Av. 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 Besök. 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 Golv. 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 Björn. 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 Brun. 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 I. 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 Vegetabiliska. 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 Peppar. Peppar. Dålig. Dålig. Bra. Bra. Av. Av. Besök. Besök. Golv. Golv. Björn. Björn. Brun. Brun. I. I. Vegetabiliska. Vegetabiliska.
Fånga. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Lycklig. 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 Go. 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 Byta. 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 Blåsa. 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 Stövlar. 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 Hungrig. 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 Dansa. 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 Borsta. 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 Sjunga. Sjunga. Stanna kvar. Stanna kvar. Lycklig. Lycklig. Go. Go. Byta. Byta. Blåsa. Blåsa. Stövlar. Stövlar. Hungrig. Hungrig. Dansa. Dansa. Borsta. Borsta. Öppna. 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 Förstå. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Caps. Caps. Caps.
Caps. Skrivbord. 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 Prata. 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 Gråta. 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 Ledsen. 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 Prova. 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 Lära. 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 Öppna. Öppna. Förstå. Förstå. Känna till. Känna till. Caps. Caps. Skrivbord. Skrivbord. Prata. Prata. Gråta. Gråta. Ledsen. Ledsen. Prova. Prova. Lära. Lära. Moster. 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 Säker. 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 Smutsig. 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 Snabb. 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 Ful. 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 Måla. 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 Räkna. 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 Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Oroa. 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 Frånvarande. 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 Moster. Moster. Säker. Säker. Smutsig. Smutsig. Snabb. Snabb. Ful. Ful. Måla. Måla. Räkna. Räkna. Hoppa. Hoppa. Oroa. Oroa. Frånvarande. Frånvarande. Räv. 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 Myra. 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 Efter. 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 Farbror. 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 Suddgummi. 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 Jacka. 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 Håll. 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 Godis. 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 Klocka. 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 Bära. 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 Räv. Räv. Myra. Myra. Efter.
Efter. Farbror. Farbror. Suddgummi. Suddgummi. Jacka. Jacka. Håll. Håll. Godis. Godis. Klocka. Klocka. Bära. Bära. Höger. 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 Simma. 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 Tillbaka. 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 Baka. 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 Knä. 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 Ensam. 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 Arg. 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 Skjorta. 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 Tumme. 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 Leva. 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 Höger. Höger. Simma. Simma. Tillbaka. Tillbaka. Baka. Baka. Knä. Knä. Ensam. Ensam. Arg. Arg. Skjorta. Skjorta. Tumme. Tumme. Leva. Leva.
Ursäkt. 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 Start. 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 Hjälp. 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 Frukost. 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 Vän. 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 Får. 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 Studie. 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 Träffa. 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 Stå. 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 Dun. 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 Ursäkt. Ursäkt. Start. Start. Hjälp. Hjälp. Frukost. Frukost. Vän. Vän. Får. Får. Studie. Studie. Träffa. Träffa. Stå. Stå. Dun. Dun. Farfar. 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 Lätt. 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 Kjol. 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 Våt. Våt. Våt.
Våt. Förlåt. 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 Gul. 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 Sluta. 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 Volleyboll. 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 Fisk. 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 Tandläkare. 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 Farfar. Farfar. Lätt. Lätt. Kjol. Kjol. Våt. Våt. Förlåt. Förlåt. Gul. Gul. Sluta. Sluta. Volleyboll. Volleyboll. Fisk. Fisk. Tandläkare. Tandläkare. Bok. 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 Avsluta. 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 Sälja. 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 Falla. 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 Runt. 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 Tala. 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 Ha. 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 Sväng. Sväng.
Sväng. Sväng. Strumpor. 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 Mus. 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 Bok. Bok. Avsluta. Avsluta. Sälja. Sälja. Falla. Falla. Runt. Runt. Tala. Tala. Ha. Ha. Sväng. Sväng. Strumpor. Strumpor. Mus. Mus. Arm. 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 Läkare. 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 Byxor. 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 Lärare. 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 Delfin. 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 Ris. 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 Långsam. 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 Skratt. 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 Penna. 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 Skicka. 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 Arm. Arm. Läkare. Läkare. Byxor.
Byxor. Lärare. Lärare. Delfin. Delfin. Ris. Ris. Långsam. Långsam. Skratt. Skratt. Penna. Penna. Skicka. Skicka. Köpa. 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 Mage. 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 Snabbt. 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 Billig. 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 Sur. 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 Torr. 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 Dra. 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 Mormor. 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 Växla. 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 Varm. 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 Köpa. Köpa. Mage. Mage. Snabbt. Snabbt. Billig. Billig. Sur. Sur. Torr. Torr. Dra. Dra. Mormor. Mormor. Växla. Växla. Varm. Varm.
Sylt. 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 Gaffel. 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 Ge. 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 Tacka. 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 Steka. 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 Tå. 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 Bakåt. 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 Molning. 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 Små. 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 Mjölk. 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 Sylt. Sylt. Gaffel. Gaffel. Ge. Ge. Tacka. Tacka. Steka. Steka. Tå. Tå. Bakåt. Bakåt. Molning. Molning. Små. Små. Mjölk. Mjölk. Rena. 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 Hitta. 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 Cykel. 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 Kläder. Kläder. Kläder.
Kläder. Stol. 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 Svår. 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 Katt. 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 Dyr. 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 Hata. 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 Växa. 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 Rena. Rena. Hitta. Hitta. Cykel. Cykel. Kläder. Kläder. Stol. Stol. Svår. Svår. Katt. Katt. Dyr. Dyr. Hata. Hata. Växa. Växa. Springa. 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 Nu. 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 Kök. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Linjal. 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 Gruta. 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 Blåsigt. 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 Promenad. Promenad.
Promenad. Promenad. När. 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 Klassrum. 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 Springa. Springa. Nu. Nu. Kök. Kök. Lära sig. Lära sig. Linjal. Linjal. Gruta. Gruta. Blåsigt. Blåsigt. Promenad. Promenad. När. När. Klassrum. Klassrum. Ägg. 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 Vänta. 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 Groda. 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 Söt. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Gå. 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 Bra. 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 Näsa. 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 Flytta. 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 Fattig. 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 Ägg. Ägg. Vänta. Vänta. Groda.
groda, söt, söt, skaffa sig, skaffa sig, gå, gå. Bra. Bra. Näsa. Näsa. Flytta. Flytta. Fattig. Fattig. Slips. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Dröm. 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 Äta. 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 Häftigt. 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 Sax. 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 Komma. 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 Anteckningsbok. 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 Fotboll. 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 Spela. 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 Slips. Slips. Ha sönder. Ha sönder. Dröm. Dröm. Äta. Äta. Häftigt. Häftigt. Sax. Sax. Komma. Komma. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Fotboll. Fotboll. Spela. Spela.
Kock. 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 Skriva. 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 Tror. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Anka. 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 Ringa. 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 Djur. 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 Kropp. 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 Fylla. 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 Mun. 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 Kock. Kock. Skriva. Skriva. Tror. Tror. Tycka om. Tycka om. Anka. Anka. Ringa. Ringa. Djur. Djur. Kropp. Kropp. Fylla. Fylla. Mun. Mun. Häst. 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 Tärningar. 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 Flyga. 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 Kontrollera. Kontrollera. Kontrollera.
Kontrollera. Nötkött. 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 Läsa. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Närvarande. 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 Tand. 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 Skrika. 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 Häst. Häst. Tärningar. Tärningar. Flyga. Flyga. Kontrollera. Kontrollera. Nötkött. Nötkött. Läsa. Läsa. Ha kvar. Ha kvar. Närvarande. Närvarande. Tand. Tand. Skrika. Skrika. Mycket. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Svag. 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 Dryck. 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 Bröd. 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 Bröst. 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 Låg. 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 Lektion. Lektion.
Lektion. Lektion. Blå. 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 Tidigt. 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 Mycket. Mycket. Ring upp. Ring upp. Svag. Svag. Dryck. Dryck. Bröd. Bröd. Bröst. Bröst. Låg. Låg. Lektion. Lektion. Blå. Blå. Tidigt. Tidigt. Post. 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 Sätta. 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 Dö. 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 Runda. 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 Fånga. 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 Behöver. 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 Betala. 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 Väska. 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 Smörgås. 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 Arbete. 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 Post. Post. Sätta. Sätta. Dö.
dö, runda, runda, fånga, fånga, behöver, behöver, betala, betala, väska, väska, smörgås, smörgås, arbete, arbete, hård, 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 gris, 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 kanin, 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 studerande, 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 kyckling, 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 ljuv, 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 orm, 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 skära, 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 låna, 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 ner, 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 hård, hård, gris, gris, kanin, kanin, studerande, studerande, kyckling, kyckling, ljuv, ljuv, orm, orm, skära, skära, låna, låna, ner, ner,
Se. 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 Familj. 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 Socker. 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 Värma. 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 Tjock. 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 Väder. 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 Dotter. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Fråga. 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 Lila. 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 Se. Se. Familj. Familj. Socker. Socker. Värma. Värma. Tjock. Tjock. Väder. Väder. Dotter. Dotter. Njut av. Njut av. Fråga. Fråga. Lila. Lila.